Det är klart att vi förstår. Det är ingen som kan bygga ny kärnkraft på 100 dagar. Det gör man inte ens på något år eller mandatperiod. Men det har ju inte tagits några steg direkt i den riktningen. Och framförallt så är det ganska allvarligt att man låter den havsbaserade vindkraften, ansökna till havsbaserad vindkraft, läggas på hög. Som skulle hjälpa svenska folket här och nu med mer och billigare el. Och sen är det är på riktigt väldigt svårt att se hur den här regeringen verkligen tar miljö- och klimatarbetet på allvar. När vi dessutom har en nu finansminister som säger att ja, men når vi inte målen så når vi inte målen. Det är en inställning som inte ger så mycket hopp, tycker jag. Så att regeringen, det är dags att börja jobba nu.